Vi har tidigare tittat på hur man kan bestämma karaktären hos en extrem punkt med hjälp av första derivatans tecken. Om vi har en maximipunkt i A här, då vet vi att första derivatan är positiv före maximipunkten och negativ efter. Och då vet vi att funktionens lutning minskar. Den går ifrån plus 0 till minus. Och då vet vi att första derivatan är avtagande. Alltså f' växer negativ. Om första derivatan är avtagande, då är andra derivatan mindre än 0. Det var ju som när vi pratade om en funktion avtagande derivata mindre än 0, alltså negativ. Så eftersom f' av x avtar så kommer då våran andra derivatum vara mindre än 0. Så då vet vi att om vi har ett maximum, då om vi sätter in punkten här, x om a, då kommer den att bli mindre än 0. Om vi har en minimipunkt, då betyder det att lutningen före punkten är negativ och sen den är 0 och sen är den positiv. Och då ökar ju f' av x. Lutningen ökar ju. Och f' av x är växande. Alltså derivatan är positiv. Om derivatan är växande, då måste andra derivatan vara större än 0. Så om det är en minimipunkt, då vet vi att sätter vi in minimipunkten i andra derivatan är den positiv. Så har vi en maximipunkt blir andra derivatan negativ. Positiv är en minimipunkt. Och man brukar ibland säga att det är en sur mun när man har en maximipunkt. Så negativ andra derivata är en maximipunkt i den punkten. Positiv är en minimipunkt. Har vi en terasspunkt, då kommer andra derivatan att bli 0. Och då måste man undersöka teckenväxlingen för första derivatan. Har vi en terasspunkt som ser ut så här, då är ju teckenväxlingen plus 0 minus för första derivatan. Ser den däremot ut så här, så är det negativ 0 och sen negativ. Vi ska titta på ett exempel i er bok, Matte 5000, Matte 3C. Och då ska vi titta på den här, 3261. Kurvan y är lika med minus 3x upphöjt till 5 har plus 5x upphöjt till 3 har tre punkter med horisontell tangent. Bestäm koordinaterna för dessa punkter. Om vi börjar nu horisontell tangent, det betyder att första derivatan är 0. Så horisontell tangent, det betyder att f' av x är lika med 0. Så då måste vi alltså derivera och sen ta fram var derivatan är 0. Eller i det här fallet att y' är lika med 0. Så det ska vi göra först, det är derivera. Och vi hade y är lika med minus 3 gånger 5 upphöjt till x plus 5 gånger x upphöjt till 3. Då deriverar vi. Då faller 5 ner, så vi får minus 3 gånger 5 gånger x upphöjt till 4 plus 5 gånger 3 gånger x upphöjt till 2. Och då får vi minus 15x upphöjt till 4 plus 15x upphöjt till 2. Och sen sätter vi den här 0. Då får vi att minus 15x upphöjt till 4 plus 15x i kvadrat är 0. Och här kan vi ju dela på 15 i båda leden. Så vi har minus x upphöjt till 4 plus x upphöjt till 2 är 0. X upphöjt till 4, det är x upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 2. Och då så kan vi bryta ut x upphöjt till 2 här. Så vi får minus x upphöjt till 2 plus 1 får vi kvar här är 0. Och x i kvadrat är 0. Och sen är x lika med 0. Men det här är en dubbelrot. Och vi kommer att se att när vi har en dubbelrot i första derivatan kommer vi faktiskt få en terasspunkt. Om vi tittar på, det var här nollprodukt vi använde, antingen är den 0 eller så är den här parentesen 0. Och då är minus x kvadrat plus 1 0 och då är x kvadrat lika med 1 och då är x lika med plus minus 1. För det blir plus minus roten ur 1. Och då skulle vi bestämma koordinaterna för dessa punkter, då måste vi ha y-koordinaterna också.
Så vi tittar då när x är 0 och då sätter vi in där vi hade att y var minus 3x upphöjt till 5 plus 5x upphöjt till 3. Och då sätter vi in 0, då får vi y är minus 3 gånger 0 upphöjt till 5 plus 5 gånger 0 upphöjt till 3, alltså 0. Så 0, 0 är då en extrempunkt. Om x är 1, då får vi y är lika med minus 3 gånger 1 upphöjt till 5 plus 5 gånger 1 upphöjt till 3. Då får vi minus 3 plus 5, alltså 2. Och då har vi punkten 1, 2. Och sen ska vi ta fram för minus 1 också. Och då blir y minus 3 gånger minus 1. Minus 1 upphöjt till 5 plus 5 gånger minus 1 upphöjt till 3. Då har vi minus 1 gånger minus 1 plus 5 gånger minus 1. Då får vi 3 minus 5, alltså minus 2. Så då har vi de här tre punkterna som svar. Punkterna är 0, 0, 1, 2 och minus 1, minus 2. Sen ska vi bestämma karaktären med hjälp av andra derivatan. Så att våran första derivata, den var ju minus 15x upphöjt till 4 plus 15x upphöjt till 2. Då deriverar vi en gång till, då flyttar vi ner 4, då får vi minus 60x upphöjt till 3, för 4 gånger 15 är 60, plus 30x. Jag ska skriva bis också. Sen testar vi x är lika med 0. Ja, då sätter vi in 0 här, då får vi minus 60 gånger 0 upphöjt till 3 plus 30 gånger 0 och det är lika med 0. Så det funkar inte med, vi misslyckas här. Vet ej karaktär. Och då ska vi se, då tittar vi på x är 1, då sätter vi in det andra derivatan. Då får vi minus 60 gånger 1 upphöjt till 3 plus 30 gånger 1. Minus 60 plus 30, det är mindre än 0. Så 1, 2 är max, en maximipunkt. Och sen till sist så har vi minus 1. Då sätter vi in det i andra derivatan. Och då hade vi minus 60 och så får vi gånger minus 1 upphöjt till 3 plus 30 gånger minus 1. Då får vi minus 1 upphöjt till 3 minus 1. Då får vi 60 minus 30 som är 30. Alltså större än 0. Så 1 minus 1 minus 2 är en minimipunkt. Så svar 0, 0 vet ej. Och sen är det 1, 2 är max. Och sen är det minus 1 minus 2 är min. Och då måste vi titta på, för att veta den här måste vi titta på teckenväxlingen hos första derivatan. Så för 0, 0 misslyckades eftersom andra derivatan är 0. Så vi får titta på teckenväxlingen hos första derivatan kring x lika med 0. När x är 0 så är första derivatan 0. Sätter vi minus 0,5 i första derivatan får vi minus 60 gånger minus 0,5 upphöjt till 2 plus 15 gånger minus 0,5 upphöjt till 2. Och då får vi, det blir minus 15 här. Sätter vi in minus 0,5 här. Ja, då får vi minus 0,5 upphöjt till 4. Men det här är ju mindre än 0,5 upphöjt till 2. Så att det här måste vara större än 0. Och eftersom vi har upphöjt till 2, 4 så blir det samma värde för 0,5 som minus 0,5. Så den blir också positiv. Och då får vi teckenväxlingen plus 0, minus. Och då är det en terasspunkt. Och ritar vi grafen i GeoGebra ser vi att här har vi våran minimipunkt minus 1,
minus 2. Här är terrasspunkten 0, 0 och här är maximipunkten 1, 2.